Tjena allihopa! Välkomna till Stefan Fixar. Idag är det dags att köra lite vertikalskärare. Jag körde ju i våras. Jag kan gå dit upp där. Här körde jag gräset. Och det blev rätt bra. Jag körde bara, ska man säga, hit någonstans. Så jag har inte kört här. Och runt växthuset här. Här kan man se det rätt så dåligt. Så är det även här nere bakom poolen här. Här denna gräsmattan här. Som jag ska köra. Det var 3 år sedan nu vi satte in jordvärme. Och grävde dem upp hela den slänten som går ner där. Och hela vägen här. Så här har jag sått nytt gräs. Men på sidan där är det gammalt gräs. Ska vi se om vi kan få igång det lite med hjälp av min lilla Biltema vertikalskärare. Bra att tänka på när man kör vertikalskärare. Jag ska se om jag kan vända den så. Oj, oj, vad vänder den? Knivarna då. Bara gå en liten bit ner i gräset. Så att det inte går för djupt. Så du förstör rötterna på gräset. Utan kör rätt så grunt men ändå så att det går ner då. Det är en väldigt enkel liten el. Det är en gammal variant, jag köpte den. Begagnad faktiskt, men den är från Biltema från början. Och glöm inte, tryck tummen upp på denna videon, alltså gilla den. Och prenumerera gärna, så tryck på knappen prenumerera, så följer ni mig. Så som jag brukar göra, det är att jag kör, att man kör åt det hållet först. Fram och tillbaka. Sen kör man även åt det här hållet. Så att man kör åt båda håll kan man säga. Så blir det bäst så. Kör vi. Kommer upp mycket mossa och skit här. Ja, som ni kan se här fungerar det rätt bra. Så jag fortsätter att köra.
Så. Det är taget här nere. Som man kan se. Blir det rätt mycket dött gräs. Lite jord, lite mossa. Bös, som jag säger. Då gör jag så att jag tar bort detta, krattar detta, eller om jag sopar med gräsklipparen, vet inte än. Och sen kör man en vända åt andra hållet också. Kärra och så tar jag kratta och så krattar jag upp det. Det blir lite svårt att köra med sweepen här. Lite trång. Så jag krattar istället. Och jag vet att vissa säger att man ska inte kratta så här för man kan sprida mossan. Jag har gjort det innan, jag har inte lyckats sprida mossa än i alla fall. Därför gör jag så här. Yes. Då har jag krattat här, som man kan se. 95% kanske. Men jag ska köra en gång till här nu med vertikalskäran åt andra hållet. Om man ser bara här i kärran, så mycket blir det på första vändan. Men nu kör vi andra. Kan man se här att det kommer även upp mycket skit åt andra hållet. Bara kratta igen. I remember seeing you that one day at the mall. You were with a girl that's way too tall. Brown hair, up to date kicks, Lulu leggings, just plain basic. What you seeing in her? What's she got that I don't have? How'd she get to be more than friends? I wish that I was your pick. I was the one and things were different. Cause I can't think of anything else but you. So true. I'm so hung up on you.
Ja. Nu ser jag hur gräsmattan lite misshandlad ut här. Man kan se där det är att det inte är lika mycket bös heller. Men nu ska han få lite nytt gräsfrö. Om någon dag ska han få lite näring. Kanske fylla in lite jord där på vissa ställen där det har tagit lite hårt. Så i lite frö där också. Så, det är så här det går till. När jag vertikalskär med min Biltema vertikalskärare. Jag använder min Husqvarna här för att frakta bort skiten. Gillar ni denna videon, självklart tummen upp. Och prenumerera gärna. Jag blir jätteglad om ni gör det. Ha det gott allihopa. Hej!